Jag är underbart. Riktigt, riktigt snart så känner du en glädje. Metallik och bestick, pizza i gott skick. Vad mer kan du nu möjligt önska? För mat, denna underbara mat, ett så enkel men ändå, den skapar glädje för din mat. Se, mat, den är skapad med passion och den fyller. Kanske bara juice. Du måste vara törstig. Något gott att äta efteråt, som äppelpaj med glass.